verklighet, den finns här och nu. Det som var igår finns inte, det har tagit slut. Det har tagit slut. Vad som sker imorgon vet du inget mera om. En att framtid alltid börjar om på timmen. Hej hej och välkommen till en ny pickakorn med mig Kiki. Idag så kände jag att temat skulle bli: vad behöver du just nu? Vad är dina behov? Det kan vara att du behöver släppa taget åt något. Det kan vara att du behöver plocka in någonting. Ja, det kan vara vad som helst. Men jag kände att jag skulle inte ha några siffror idag, utan jag skulle ha färger. För att det känns som att det har betydelse i själva tolkningen. Så du har hög grön, hög gul, hög lila att välja på. Och tidsangivelse finns naturligtvis som vanligt i beskrivningsboxen, så du kan hoppa fram till den hög du har valt. Och kom ihåg att gå på magkänslan. Lita på din intuition. Eller använd en pendel om det känns bättre när du väljer hög. Och jag kör igång direkt, så har du inte hunnit valt hög nu så kan du pausa videon. För jag börjar med hög grön. Välkommen till dig som valde hög grön. Får vi se vad du behöver just nu. Magi. Trollkar, illusion. Vissa saker är inte vad det ser ut för att vara. En illusionist är ju proffs på att få saker att se ut som någonting som det inte är. Och här får jag känslan tillsammans med den gröna färgen att du behöver släppa illusionen om dig själv. Att du behöver öppna upp ditt hjärta och se dig själv för den du är. Vad är det i livet där du lever i en illusion? Det kan vara livet i sig, att du lever i en bubbla där du känner dig trygg och du tar emot saker som kommer till dig och köper allting. Men det kan också vara små saker, att du är vaken, att du har sett igenom skådespelet som sker i världen med uppstigningsprocessen och den här uppvaknandet. Men att det handlar någonting inom dig som du förnekar, som du behöver titta på, där du känner att men jag är inte en sån person. Men om du dissekerar det här så upptäcker du att du hade fel om dig själv. Och det kan vara både på det positiva och det negativa planet. Men jag får ärlighet, att du behöver vara ärlig i sättet att se på dig själv. I ditt sätt att tänka, i ditt sätt att känna. Jag känner också att en del av er är medvetna om vad ni för er själva bakom ljuset med. Men att ni inte tar tag i det. Och det kan ju bero på många saker, för att man inte törs titta på sig själv. Att man inte vågar erkänna, men också för att det är ganska bekvämt att livet är som det är just nu. Att ha den här fejkade föreställningen om sig själv. För då flyter livet på mycket enklare. Det är inte för alla, men för några av er. Att ni är så medvetna om det, men att styrkan att ta tag i det finns inte av någon anledning. Eller modet att ta tag i det. Två i stav. Det handlar ju om balans, om jämvikt. Och det där handlar också om att man håller tillbaka någonting. Precis som illusionen. Att man håller tillbaka, vad ska jag säga, det sanna seendet om sig själv. Att man inte gärna vill förändras. Som jag sa, det är bekvämt många gånger att leva på det sätt man gör. Förändring kan vara väldigt skrämmande. Eftersom man inte vet vad som kommer. Även om man känner att utgången kan vara positiv för sin egen personliga skull, så kan det göra så att man vet inte riktigt hur relationen med omgivningen blir om man förändras till den man vill vara. Och det kan vara en av rädslorna till att man inte tar tag i det här. Men han står här med hela världen i sin hand. Så du har alla möjligheter att titta på dig själv. På de här sidorna där du känner att du för dig själv bakom ljuset.
Och ändå så kommer du vara kvar på jorden. Du kommer inte, kanske det varit lite dumt, men jag fick det att jorden kommer inte gå under för att du avslöjar dig själv inför dig själv. Men det känns som att det behövs den här förändringen för att du ska hänga med i uppstigningen, att du ska hänga med i frekvenshöjningen. Och den där gröna färgen är ju hjärtchakrat, kärleken till sig själv, men också kärlek till andra. För det känns som att om du kan titta på de här, ska säga, så kallade lögnerna du säger till dig själv om dig själv, så blir det ju också att du för andra människor bakom ljuset. Och relationer till dig själv och till andra blir inte äkta. Men hjärtchakrat står också för självacceptans. Att du behöver acceptera dig själv så som den du är. Alla dina sidor. Det här med att vi lever i en illusion. Att vi låter oss luras. Både av oss själva och av andra. Det är ju så som det har varit. Vi har ju blivit matade med det här hela livet. Att aldrig riktigt få höra den rätta sanningen. Från föräldrar, från skola, från myndigheter. Det finns alltid hemligheter, saker som aldrig blir sagda som den rätta sanningen är egentligen. Och lever man då i en illusion, så är det lätt att man spär på det här lite själv också för att göra den här illusionen mer hanterbar för sig själv. Jag hoppas ni förstår vad jag menar, men om någon säger, eller någon myndighet, någon person eller någon säger att om så här är det, och så lägger de fram en lögn ganska fin så man går på den, och så känner du att nej, men jag kan inte riktigt ta det där, det stämmer inte riktigt, så då gör jag om den där illusionen som blev sagt till mig så att den passar mig, så jag låter illusionen bara byta riktning, bara fokus. Men ändå törs man inte vara riktigt sann. Men leta på vad ditt hjärta säger dig. Följ dina instinkter om vad sanningen är. Även den illusion som du matar dig själv med. Det du säger till dig själv som du för dig själv bakom ljuset. Det leder inte till någonting gott. För det är lätt att man trasslar in sig själv i sina egna ord. Sina egna handlingar och känslor. Så att man förvärrar sin livssituation eller sina känslor. Så att det blir, då får jag en labyrint att man bara går runt och inte kommer någonstans. Överste prästinnan. Det där handlar ju om intuition, dolda livssanningar, spådom, visdom, andlig upplysning, kontakt med universum. Så definitivt gå inåt, titta på dig själv. Vad är det du för dig själv bakom ljuset? Vad är det du säger till dig själv för att slippa ta itu med vissa saker? Och jag får känslan att det är skitgrejer. Det är inte stora saker. Det här med myndigheter och politiker och så, för det de säger, det har du genomskådat. Men inte det här lilla som du säger till dig själv. Du har en väldigt stark intuition. Du har kontakt uppåt. Du har så mycket visdom. Men det finns någon rädsla som gör att du inte törs titta på dig själv. Men det kan också vara så att du törs titta på dig själv, men du är förvirrad. Därför att om du börjar titta på det här och känna efter, så hittar du så många svar. Och vilket är sant? Ja, men kanske alla är sanna. Eller kan ditt egot vara med och försöka föra in dig på en annan illusorisk väg. En annan illusorisk känsla. Så lyhördhet. Som sagt, följa dina instinkter. Verkligen lita på din intuition. Och lita på vad ditt hjärta säger dig. Så att du kan släppa taget om det här. För jag känner också när jag tittar på det att kan du göra det, så öppnar sig en helt ny värld för dig. När du slutar ljuga för dig själv. Och jag sätter ljuga inom situationstecken, för det här är ju ingenting man gör medvetet. Det bara är att det blir så. Och det är ju livet som har fostrat oss, matat oss
att vara den här personen. Jag tror att vi allihopa säger små lögner till oss själva om oss själva. För att det är enklast så. För att vi har blivit matade att det ska vara så. Och det här känns som att, för jag får krackelera, att det här behöver bricka. Det behöver nystas upp. Att se igenom fasaden. Och titta på de här små sprickorna. När jag sa krackelera, att du tittar ner i de här sprickorna. För där, när jag säger det, så ser jag att ur de här sprickorna så lyser det. Ljuset kommer upp där. Istället för att försöka laga den här sprickan, öppna den lite till. Det blir som ett äggskal. Knacka lite till på den så du ser vad som gömmer sig under den här sprickan. För där känner jag att där har du ditt sanna jag, ditt rätta du. Där du är autentisk. Där alla rädslor släpper. Där förvirringen, illusionen. Så våga titta in i dig själv. Drottning av stav. Det där är en temperamentsfull kvinna som är självständig och beslutsam. Och det är punkt, så här ska det vara. Men hon är också väldigt trygg i sig själv. Men tillsammans då med det här kortet, att man för sig själv bakom ljuset, att man lever i en illusion. Det säger mig att det här är inte du som personlighet, utan det här är vissa delar av dig. Och det kan vara trauman som du har varit med om genom livet som känns för ont för att titta på. Men hon är också väldigt ansvarsfull, och du är ansvarsfull emot andra människor. Du har ett visst ansvar till dig själv genom att du gör vissa saker för dig själv, men inte 100% fullt ut. Och det känns som att den här illusionen, den här lögnen, om jag ska använda det ordet, som du säger till dig själv om vissa saker, gör att du tappar livsgnistan. Inte generellt, utan mera emellanåt i vissa situationer, att du känner bara nej, jag orkar inte mer. Men eftersom drottning i stav är väldigt beslutsam och ansvarsfull, så plocka fram de här egenskaperna hos dig själv, för de har du. Att besluta dig för att vara ansvarsfull gentemot dig själv och titta på det här. Vad är det du säger till dig själv? Vad är det du lever i för illusion? Vad är det för område, sida hos dig själv där du inte riktigt har se sanningen? För det känns som att gör du det, då kommer befrielsen. Det blir så mycket som släpper. Så att du kan bli tillfreds med dig själv. Du kan flyga iväg som en fredsduva och bara vara autentisk. Du behöver inte föreställa dig. Du behöver inte hålla tillbaka. Du behöver inte ljuga. Och det sätter jag också inom min situationstecken. För det här är ju ingenting du gör medvetet. Det ligger i det undermedvetna. Det är ditt ego som krampaktigt håller tillbaka så att du inte ska komma framåt, så att du inte ska växa, så att du inte ska bli fri. För det tycker egot inte om. Egot vill gärna vara med och bestämma och tala om att så här är det, så gör på det här sättet. Ja, vi har ju den där goda och onda som sitter på axeln. Vem lyssnar du mest på i olika situationer? Men ge djävulen, ge egot en bra fight, så att den kan trilla ner ifrån din axel och never return, aldrig återkomma. För vi har inte behov av någon del av oss själva som talar om för oss vad som inte är sant. Men när jag tittar på det här kortet också, som står för illusion och förvirring, kan du se igenom det här, så ser jag det där kortet som en magiker. Att du hittar magin i livet, att du kan utföra magiska handlingar, att du hittar glädje, magi i vardagssaker. För jag känner hur lugn jag blir. För det tar väldigt mycket energi att leva i en illusion. Att upprätthålla en fasad. Det tar väldigt mycket energi.
Så jag skulle inte bli förvånad om du är väldigt trött. För det tar kraft att ljuga för sig själv. Det blir en ständig kamp. För jag känner också att någonstans inom dig så är du så trött på det här. Så energin börjar sina att upprätthålla den här falska fasaden som inte gynnar dig. Egentligen, men just nu vill du behålla den för att det är enklast så. Clarity of beliefs. Det handlar om kommunikation, om transformation, om tro, tillit. Och han har ju handen på hjärtat och släpper iväg en grön fjäril. Och då fick jag, låt ditt hjärta go crazy. Låt det liksom bara blomma ut. Strunta i, tänk om ifall att, vad händer, törs jag. Vad händer om du bara lever ut efter hjärtat? Bara lever efter ditt hjärtas sanning. Med all den här kunskapen du har om andlighet, spiritualitet, all den här inre visdom du har. Vad händer om du bara lever ut efter det? Släpper alla masker, släpper alla lögner som inte är sanna men som du håller fast vid. Vad händer om du bara lever fullt ut i allt det här och struntar i konsekvenserna? För egentligen finns det ingenting att vara rädd för, mer än att det kan en ny känsla som kommer som man är ovan med, fast den är positiv, så kan den vara skrämmande. Man vet vad man har men inte vad man får. Spiritual degree, andliga beslut, det kortet handlar just om att man ska tala sin egen sanning, att man ska bestämma sig för vem man ska vara. Vem vill du vara? Bestäm dig för vem du är, vad du vill vara, vem du vill vara, vad du vill göra och gå ut efter det. Ta beslut efter det. Det här är ju en process, det är ju ingenting som sker över en natt att jag bestämmer mig för att idag är jag den här och imorgon vill jag vara den här och så sker det över natten. Utan det här är en process, man behöver titta in i sig själv, man behöver jobba med sig själv, man behöver plocka bort, man behöver ta in och man behöver vara ärlig. Man behöver våga, för det kan vara lite skämmigt att titta på sig själv och inse att men gud, har jag verkligen matat mig själv med det här? Att man blir besviken på sig själv, att man kanske få lite ångest, men gud, hur kunde jag? Och att det kommer såna här obehagliga känslor. Och det är ju bara sunt, för då är man ju på rätt väg. Och hon håller också handen på hjärtat och hon har huvudet uppe i universum. Så det finns mycket som skulle behöva plockas bort så att du kan centrera dig, gå in i dig själv och hitta den här vägledningen som du har med ditt andliga team, med det universum, men framförallt med ditt högre jag, din intuition. Men börja titta på dig själv, har jag såna här sidor, så känns det som att det kommer gå väldigt fort. När du börjar med det ena så kommer det andra och det liksom blir som en dominoeffekt. Och din andlighet, din spiritualitet, din universella kunskap kommer komma fram. Så du blir så stark så ingen kan längre ljuga för dig. Inte ens du själv. Därför att ditt hjärta stärks. Känner hur det växer och att det sätts som ett beskydd runt hjärtat. Så att du kan bli autentisk över den du är, din ljusvarelse. Och sista kortet. Det där kortet står för att det finns en mansfigur som på något sätt påverkar ens liv. Och det kan vara både positivt och negativt. Det kan vara en man som redan finns i ditt liv. Det kan vara en man som kommer in i ditt liv. Som kommer få dig att, vad ska jag säga, vakna till liv. Och vågar börja se sidor hos dig själv som inte gagnar dig. Han håller en ros i handen. Så även om den här mannen kommer in med smicker, med fina gester, så behöver det inte vara så. Det kan också vara en illusion. Men jag känner att det är en triggerpunkt för dig. Den här mannen kommer
trigga igång någonting hos dig. Så var uppmärksam på om den här mannen som kommer in eller redan finns i ditt liv. Vad är det den triggar igång hos dig? Vad är det som gör att du känner att du går igång och tycker att saker är orättvist? Och, ja, det stämmer inte riktigt. Men den här personen försöker hjälpa dig att se saker hos dig själv. Där du för dig själv bakom ljuset. Där du behöver titta på dig själv. Han får dig att reagera på ett sätt som inte är behagligt. Det är en indikation på vad det är du behöver titta på hos dig själv. Men för en del av er får jag också känslan av att ni kommer gå en kurs i någonting som har med personlig utveckling, andlighet, ja, det här ämnet. Där det är en manlig ledare som kommer ge er väldigt mycket kärlek och kommer ge er kärleksfull vägledning. Så att ni kan våga titta in i er själva. Att ta in den här manliga energin. Att nej, nu jäklar anamma. En kvinnlig energi är ju mer att det ska analyseras och man ska fundera. Medan en man är mer rak på sak. Och ja, men nu gör vi det här, punkt. Att ta in det här manliga och kvinnliga och hitta balansen i det. Hjälper till att ta bort det här som gör att du inte ser vad det är du för dig själv bakom ljuset med. De här två ringarna fick jag förlovning. Så den här mannen kan vara en partner som triggar igång dig. Men det är olika för er allihopa. Men det var någonting som en liten parentes som kom in här. Och jag skulle vilja säga att för de flesta som tittar på det här nu. Så är det inte stora saker. Utan det är små saker. Som du inte lägger märke till. Men som ändå stör din utveckling. Att det är vardagssaker. Och då fick jag liksom, ja, men jag måste packa diskmaskinen på det här sättet. Annars så blir det inte rent. Ja, men det är ju faktiskt en lögn, en illusion. För det blir rent även om jag packar den på ett annat sätt. Det är typ sådana saker jag känner att det handlar om. Inte jättestora saker. Men de är små, men de har stor inverkan på ditt liv. För det gör att du inte kan vara flexibel. Det gör att du inte kan vara spontan, för att de här små sakerna stoppar den här processen att vara spontan, vara flexibel, vara avslappnad. Det blir så jobbigt att jag fick ritualer att vissa saker måste göras som en ritual i vardagen. Annars så blir det inte bra. Jag kan inte piska mattorna. Om jag inte gör det på det här sättet. Jag måste vara där borta och piska dem. Jag kan inte vara där borta. För då blir det inte bra. Då hittar man en massa ursäkter till varför jag inte ska vara där. Det är typ sådana saker jag känner att det handlar om. Så det är små, små saker. Men många späckar små bildar en stor å. Så att det här är som sagt ingenting du kan göra i en handvändning. Eftersom det är så många små olika saker. Men du behöver börja någonstans. Någonstans är ett första steg och sen kommer nästa och sen kommer nästa. Så att till slut så har du sett igenom din egen illusion om vem du egentligen är. Så att du kan hitta den här balansen, hitta den här tryggheten i att våga vara dig själv utan att det ska vara en massa ritualer. Att det ska vara på ett visst sätt för att någon har sagt eller du har sagt till dig själv att du har blivit inlärd att det ska vara så. När det egentligen går att göra på hur många olika sätt som helst. Och resultatet blir detsamma. Men det här var i alla fall vad jag hade till dig som valde hög grön. Och jag tackar dig för att du tittade. Hej då! Hej och välkommen till dig som valde hög gul, så får vi se vad du behöver. Om du behöver göra någonting. Om du behöver släppa någonting. Spontant får jag att du behöver beskydd. Du behöver skydda dig. Du har mycket rädslor. Du behöver släppa på rädslor. Det finns rädslor som inte är realistiska. Jag får orolig själ. Att du ser. Jag får skuggor. Att du ser i ögonvrån. Och det finns ingenting där. Och det kan vara att du ser andevärlden. Men också kan det vara så att du är så spänd så att du ser faror överallt.
Att du tycker att du ser någonting i ögonfrån fast det inte är någonting där. Att det verkligen inte är andevärlden utan det är i ditt huvud. Och tillsammans med den gula färgen som står för solar plexuschakrat. Som har med självförtroende och självkänslan att göra. Men det har också med viljestyrka att göra. Så det känns som att rädslor som du har. Att du behöver bestämma dig för att ta itu med det här. För en del av er är det väldigt handikappande. Att det stoppar er från så mycket rädslor som det inte finns någon förankring i. Och då får jag att det här, för en del av er är det här tidigare livsminnen som förstör för dig i det här livet. Att rädslor följer med dig i cellminnen, det ligger i cellminnena och pockar på dig när du minst anar det. En del människor känner jag, ni fryser fast, ni stelnar till när ni hamnar i vissa situationer. Så för en del av er är det extremt, andra är det mer flytande. Så om vi tittar på den här vargen. Beroende på vem du är nu så kan du se den som ditt beskydd. Att den håller dig bakom ryggen och hjälper dig. Eller så ser du den som fara. Att perspektivet på det man upplever upplevs på två olika sätt beroende på vem man är. Det här kan man lära om. Man kan, jag fick information, att man informerar sig själv, att man talar om för sig själv att det jag trodde var fara, det kan vara någonting bra. Att rädslorna är inte alltid realistiska. Det finns rädslor som är nyttiga. Vi behöver någon form av, och jag sätter då rädsla inom situationstecken, men för det blir som en barometer för när vi ska stanna upp och tänka oss för innan vi gör någonting. Men då blir det ju ändå inte en form av rädsla utan det blir en form av navigator för hur vi ska tyda det som sker runt omkring oss. Och det kan vara små rädslor och det kan vara stora rädslor. För jag fick här att hon går i skogen så en del kanske är rädda för att gå i skogen av någon anledning. Jag älskar att gå i skogen men jag har en liten rädsla för det här med fästingar. Jag tycker det är läskigt. Så att ibland drar jag mig för att gå i skogen just för att då kommer den här. Och gud om jag får någon fästing på mig. Jag har haft en fästing på mig en gång och jag fick panik. Så det kan vara små, små saker. Det behöver inte vara stora saker. Men att det ändå stoppar dig att göra vissa saker. Att en liten fästing ska stoppa mig från att gå i skogen. Det är ju löjligt egentligen. Jag fick ridiculous. Det finns väl större faror egentligen i skogen. Jag kan ju möta en björn. Men det bryr jag mig inte om. Det finns inte i min värld. Men det är den där lilla fästingen. Så att proportionerna av rädslan är större än själva faran. Och det är det du behöver titta på. Är det en realistisk rädsla eller är det en rädsla som jag har förstorat upp? Världen. Det här stoppar ju dig från att leva ditt liv fullt ut. För världenkortet där är man i harmoni och man är fridfull och man har känslan av att allting är möjligt. Det finns ingenting som stoppar mig. Men livet blir bara halvlevt när man går omkring med små små rädslor. Eller om man har en enda stor rädsla. Den är ju väldigt lätt att identifiera och lätt att bemöta och bemästra än om man har många små små rädslor som infiltrerar sig in i vardagen som man knappt märker dem. De är svårare att göra någonting åt. De här rädslorna som knappt märks, de är svårare att hantera för att man kanske inte riktigt ser dem. Än om man har en stor rädsla som inte går att undvika att känna att ja, men jag är höjdrädd. Det liksom är glasklart. Du får mig inte upp på en steg eller du får mig inte upp i Eiffeltornet för att jag fixar det inte. Det är en rädsla som är så stor så att den kan man inte förbese. Den är ju lättare att göra någonting åt. Men de här små rädslorna som jag sa som finns där i vardagen som man inte tänker på.
Det är ju de som egentligen är den största fienden, för att det gör att vi inte vågar leva livet fullt ut, att vi inte vågar njuta, att vi inte vågar vara avslappnade. Det kortet står också för, the world-kortet står också för att man har kontroll över livet. Så att identifiera de här små rädslorna, ta kontrollen över dem och försök att göra någonting åt dem. Halva jobbet är gjort att identifiera dem. Och det är inte det lättaste om de är väldigt små. För då tycker man att, att det är noja. Men grundorsaken kan vara djupare än vad som visar sig i det verkliga livet. Tre där och tre där. Förändring. Förändring som sker av sig själv. Det är också ett nummer för healing. För healers. Du har mycket lila i den här vargen. Och hon har lila här i klänningen. Och på filten. Så att, kan du identifiera allt det här. De här små rädslorna. Så kommer du att växa som människa. Ditt självförtroende. Din självkänsla kommer öka. Och du får möjlighet att leva ett helt annat liv. För det är så mycket blockeringar som släpper. Så istället för att behöva hoppa över stock och sten för att ta dig framåt, så har du vägen fri att gå. Judgment. Och då kan du spela och sjunga och dansa dig fram. Det där står ju för dömande, för rättvisa. Det står också för att man äntligen kan se klart. Så när du kan se det här. När du kan se och bli medveten om de här dolda rädslorna. Så kommer du att kunna sjunga och dansa dig fram på en väg som är öppen. Och det kommer också göra att du kanske känner att du har fått ett helt nytt liv. För det känns verkligen som att de här små rädslorna är inte identifierade. Du vet att du är tillbakahållen på något sätt, men inte varför. Som här har hon foten, en fot i vattnet. Så du har en fot i dina känslor. Du behöver gå in med hela din varelse in i alla dina känslor för att plocka bort det här. Två i mynt, och det där handlar om balans, att man är flexibel. Och just det här med rädslor, att man är flexibel i sitt sätt att tänka, i sitt sätt att känna. Just det här att, är en fästing lika dödlig som om jag möter en björn som går till attack i skogen? Att man, de här små rädslorna, att man förstorar upp dem så att det blir stora berg att ta sig över. Två i mynt står också för förändring. Så det är förändringarnas tid för dig att identifiera de här små rädslorna som får infiltrera sig i din vardag så att du inte ser dem och inte tänker på dem. Men de finns där och stoppar flödet i livet. Men även om du kanske inte kan plocka bort de här rädslorna helt, så har du möjlighet att bemästra dem. När du blir medveten om dem så kan du bemästra dem så att du inte låter dem ta över ditt liv. Utan att du kan resonera med dig själv på ett annat sätt som gör att du kanske inte tar bort rädslan just nu. Men så småningom så försvinner den. När du kan vara rationell i ditt tänkande, i ditt kännande inför det som du är rädd för. Men som sagt, det är det här med balansen, att vissa rädslor är ju nyttiga att ha. Vissa rädslor behöver vi ha. Vi kanske inte ska kalla det för rädslor, utan vi kanske kan kalla det för någonting annat. För rädsla är ett laddat ord. Så till det du känner att det du vill ha kvar, som just nu kallas för en rädsla, kanske du hittar ett annat ord för, så att det känns okej att ha kvar den här sidan. Men då ska det också vara någonting som är till nytta för dig och inte som en stoppkloss, om det är så att du ska behålla det. Heal. Spränga gränser. Spräng det som håller dig fast. Släpp de här kedjorna av rädslor som, ja, de har bara hamnat där, känner jag. Det där kortet handlar om förlåta. Det handlar om att ta emot. Rädslan att ta emot ifrån andra är nog en av de största fiender vi har. Därför att det handlar om kontroll. Om någon erbjuder mig någonting där jag inte vet utgången, men det låter bra, men jag har inte kontroll över
slutresultatet, så blir det en form av rädsla som gör att jag kanske tackar nej till någonting som i slutändan skulle ha ledit till någonting väldigt bra. Och just det här att det lyser om fötterna på den här mannen, där känner jag att om du kan jorda dig och landa i dig själv, så kommer du se klarare. För med alla de här små rädslorna man har, så är man ju inte i sig själv, utan man har ju känslorna någon annanstans. För om vi är i oss själva, om vi är centrerade och lyssnar till vårt hjärta och vårt förnuft, vårt logiska tänkande, så skulle vi upptäcka att mycket av det man är rädd för, det finns inte, det existerar inte. Det är luftslott som man har byggt upp för att på något sätt skydda sig. Det kanske funkade just då, när jag satt upp den här rädslan, när jag satt upp den här muren. Men idag gagnade den inte, men den finns kvar ändå, för att den har bara fått hängt med. Och jag ser, det är så många olika saker, så att, som jag sa, det är inte en enda sak, en enda stor sak, utan det är många små saker. Och det kan vara, som jag sa också, från tidigare liv. Jag får just det här med fötterna, att det kommer liksom underifrån och sprider sig uppåt i din kropp. Men om du kan blunda, känna den här rädslan som kommer underifrån, omvandla den till ljus, transformera den till kärlek och låt den vandra uppåt och öppna upp ditt hjärta och låta det sprida sig ut i din kropp, då kan du hela det här, du kan få de här rädslorna att försvinna. För det är inte alltid vi behöver förstå varför. Vi kan släppa taget om väldigt mycket utan att behöva analysera in i minsta detalj. Bara viljestyrkan finns där, bara kraften, intentionen att det här ska släppa, så kan vi få det att släppa. Med hjälp av ljuset, med hjälp av healingen, med hjälp av viljestyrkan, beslutsamheten. Så man behöver inte sitta och analysera allting in i minsta detalj. Utan det räcker att man känner att nej, men det här, bort med det här, jag vill inte ha det här. Och se hur det försvinner ur ditt system. Kapa band, klipp av kedjor om det sitter fast med kedjor. Så du behöver inte känna att men gud vilket arbete jag har nu. Alltså varenda grej ska jag behöva sitta och jag kommer inte få göra annat. Nej, du behöver inte göra det. Intentionen att släppa de här små rädslorna som har fått hängt med under kanske flera inkarnationer, de är lätta att energimässigt bryta. Men även rädslor som har blivit pålagda oss, som vi har tagit till oss under den här inkarnationen, kan faktiskt också vara lika enkelt att bryta. Man kanske får göra om processen några gånger. Men det är du som bestämmer över ditt liv. Det är du som bestämmer vad du vill ha i ditt liv. Och det gör du med tanke, känsla, intention. Så det här med att sitta och analysera sig själv, det behövs kanske inte alltid. Det kanske finns något som du behöver göra. Det kanske finns någon rädsla som kräver att du gör det för att komma till botten med det och få det att försvinna. För att det finns en läxa i det. Men inte allting. Inte alla rädslor. Så du kan slappna av. Det är inget hästjobb du har framför dig. Bara du har intentionen, viljestyrkan, kraften att gå in i dig själv och kapa de här banderna. Få dem att försvinna energimässigt ifrån ditt system, så kan du få bort väldigt mycket. Master healing. Och det där är ju, nu har du fått två kort med healing. Du är ju en healer, så att du har kunskapen att göra det här. Och då säger någon kanske att nej, det har jag inte. Jag vet inte riktigt hur man gör. Jo, men det vet du, för du jobbar med healing utan att du vet om det. Precis som dina rädslor finns där utan att du vet om det, så jobbar du med healing. Med energier, med läkande energier, med ljuset, med högre frekvenser, utan att du vet om det. Så det kan vara så att lika mycket som du behöver identifiera de här rädslorna, så kanske du behöver identifiera hur mycket healing du jobbar med.
återigen, öppna ditt hjärta. Gå inåt. Så hittar du kraften, du hittar kunskapen, du hittar styrkan längst där inne i hjärtat. Du ska inte vara i solarplexuschakrat. Du ska vara i hjärtchakrat. Fyll det med ljus, fyll det med styrka. Du kan fylla solarplexus också med, för det behöver ju läkas, så fyll det med ljus också. Men jag känner att hjärtchakrat är nyckelchakrat till helande ifrån alla de här små rädslorna. Och sen känner jag att du kanske är lite för mycket i huvudet. Du övertänker. Du överanalyserar. Och det är ju också en form av rädsla. Så det finns många olika små rädslor. Bara gå in i ditt hjärta och centrera dig själv. Så att du kan hitta dig själv. Och kunna energimässigt ommöblera, omstrukturera energier som ligger på fel plats. Att rädslor, bäst före datum, har gått ut för länge sedan, så det går i sopkorgen. Styrkor som du har, de har du, men du har inte beställt den varan än, och det är dags att beställa den, och så fort du har beställt den så är ordern levererad. Så att du stärker dig själv med den här kraften som du har. Och då kommer du till att du har ett val. Du kan leva ditt liv precis som du har det nu. Eller du kan välja att ta kommando över ditt liv. Där du ser möjligheter istället för begränsningar. Och skulle jag fråga varenda en av er, vad väljer du? Ja, men det är glasklart att ni väljer att ta itu med det här. Att välja den ljusaste vägen, inte den där okej-vägen. Men det är lättare sagt än gjort. Så att bestäm dig för, ta initiativet, var beslutsam, hitta balansen inom dig själv och identifiera vad det är du är rädd för. Inte grotta ner dig, inte överanalysera allting som jag sa, det behöver du inte göra. Men jag tycker nog ändå att identifiera, för bara att genom att identifiera rädslan så har du helat den. För då är det någonting inom dig som säger, men gud vad löjligt, det där har jag inte tänkt på. Det finns, ja, jag bara släpper det. Så att det kan vara det största jobbet du gör för vissa rädslor. Att du bara identifierar det och inser att ja, men det här var väl ingenting, och då kan du släppa det. Men du har inte sett det, och då har det suttit fast inom dig och bidragit till en stoppkloss. Så vargen som du har bakom dig, är det en rädsla eller är det ett beskydd? Det är vad du behöver känna in. Men eftersom den går i lila och hon sitter här i lila klänning, så skulle jag vilja säga att i de flesta fallen är det ett beskydd. Men någonting inom dig säger att det är en rädsla. Och det här var vad jag hade till dig som valde hög gul. Och jag hoppas att det på något vis kan hjälpa dig så att du kan ta ett kliv framåt i ditt liv till din egen inre frihet. Jag tackar dig för att du tittade. Hej då! Hej och välkommen till dig som valde lila, så får vi se vad du behöver. Det där kortet handlar om val, risker, konsekvenser. Men när jag tittar på det så känner jag att du behöver se dig själv som en kung eller drottning. Du behöver se all den rikedom du har, all den kunskap du har, och släppa lös den. Att våga ta risken att blotta dig själv inför dig själv med den här lila färgen som är tredje ögat, spiraliteten, intuitionen, kontakten med ditt högre medvetande. Att släppa på den här spärren som gör att du inte litar på allt det som kommer till dig. Jag fick Pandoras ask här. Om jag har förstått rätt, när man öppnar Pandoras ask så kommer det upp en massa obehagligheter. Att det kommer upp djupa, tunga saker. Men om du öppnar din egen lilla personliga Pandoras ask så är det inte hemligheter, utan det är upplysning som kommer. Det är inre kunskap, vägledning, änglar, bara överflöd, känner jag. Så våga ta risken att lita på, eller jag ska säga så här,
Våga ta risken att tala om för dig själv hur jäkla bra du är. Hur duktig du är, hur kunnig du är, hur stark du är. Det kommer leda till att du tar beslut som ger dig andra konsekvenser av det beslut du tar. Bättre konsekvenser. Alla handlingar vi gör får en konsekvens. Och utefter de val vi gör så kan det förändra den konsekvens som vi får till oss. Litar man inte riktigt på sig själv så kan det bli en konsekvens som man inte vill ha eller man inte hade räknat med. Men om du kan bli stadig stark i tron på vem du är, i kunskapen om vem du är, så kommer det in överflöd i ditt liv. Två i svärd. Du blundar verkligen för det här. Du tvekar inför dig själv. Du tror inte på sanningen om dig själv. Det är som att du går och väntar på att någon ska komma med ett papper. Påskriver att varsågod, det här är den person du är. Nu har du papper på det här, att du är den, du är den, du är den, du har de här kunskaperna. Vi kan inte ha ett diplom över livet. Vi kan inte ha diplom över den inre kunskap vi har. Det finns ingen som kan diplomera oss mer än oss själva än och Gud Fader, universum, vårt andliga team. Men någonstans så går du och väntar på att det ska hända någonting som gör att den här inre kraften bara väller ut. Men det är faktiskt du själv som bestämmer om du ska släppa lös den här kraften eller inte. För du, trots att du blundar för dig själv så är du så pricksäker. Så den feedback du får ifrån andra människor är att vad pricksäker du är, vad kunnig du är. Alltså du satte pricken över ett i när det kommer till andlig rådgivning, när du spår i kort, om du tar in kontakter eller om du bara ger allmänna råd via intuitionen. När du använder din hjärna då blir det inte lika bra, men när du använder din intuition och kanalen uppifrån så är du pricksäker trots att du tvivlar på dig själv. Så ta till dig det här det andra säger om dig med hur duktig du är. För du har lite svårt för att erkänna det för dig själv. Kejsaren, det där står för lag och ordning. Det ska vara korrekt och riktigt. Och det ska vara dittan och det ska vara daktan. Och det är liksom struktur på allting. Och man måste följa regler som sagt. Det är liksom, det är, ja, jag kom in på det här med diplom igen. Att jag kan inte spå tarotkort om jag inte har gått en kurs och fått diplom. Jag kan inte ta in kontakter om jag inte har gått en kurs och fått diplom, etc. etc. Släpp den tanken. Alla människor är mediala, mer eller mindre. Alla människor kan utveckla det här. Det föds vi med. Men vi blir blockerade vart efter livet levs, vart efter vi växer upp. Det här är inte få förkunnat, utan det här är någonting som är för oss allihopa. Och vi kan arbeta upp det här, vi kan jobba upp det här. Men då gäller det att inte blunda, att lita på sig själv. Att släppa på mycket av det egot säger till oss att det ska vara på ett visst sätt. Att det ska vara, ja, man kan inte göra på det sättet, man måste göra på det här sättet. Du är alldeles för lojal mot oskrivna regler. Du törs inte riktigt gå utanför ramarna när det kommer till dig själv. Annars gör du det. Då har du inte så stora problem med det. Men när det kommer till dig själv och just den här biten, då blir det som att du stelnar, du blir låst på något vis. Och känner att om jag inte följer de här oskrivna reglerna och lagarna, så är du rädd att någon hoppar på dig och du har svårt att förklara varför du gör som du gör. Men du behöver inte förklara. Bara lyssna på ditt hjärta. Bara lyssna på din intuition. Så kommer du att ledas rätt hela vägen. Och då vågar du också gå din egen väg. Inte lyssna på andra. Och det här kommer ge dig framgång. Det kommer ge dig en handlingskraft. Att när du märker att när du vågar vara dig själv. När du lyssnar på din intuition. När du struntar i alla de här oskrivna reglerna. Och det blir framgång, så blir du starkare. Och då lyssnar du mer. Och du blir starkare. Och det blir en dominoeffekt på ett positivt sätt. Då lämnar du mycket berg, sten, blockeringar, hinder bakom dig. Och då får du lyckans hjul också. Och det där står att det är stora förändringar på gång. Det handlar om karma.
Det handlar om att man får in flödet i sitt liv. Så att kan du göra den här förändringen, ditt seende på dig själv, att lita på dig själv, så kommer du komma in i ett annat flöde i livet som gör att det blir väldigt stora förändringar. Många av de här blockeringarna du har som stoppar dig kan vara karmiska. Och det har ingenting med det här livet att göra. Så du kanske behöver meditera, gå inåt och känna efter, vad är det som stoppar mig? Är det realistiskt det som stoppar mig? Är det ett minne som jag har ifrån ett tidigare liv som stoppar mig? Det är som att om du har ett sånt här hjul som de har på Tivoli och marknaden, och att du får fart på det här, så oavsett vad du hamnar på så blir det framgång. Men jag känner också att om du mentalt kan göra ett sånt här hjul, snurra på det och se vad det stannar på, så får du en indikation på, ja, idag ska jag tänka på det här, idag behöver jag titta på det här, idag behöver jag jobba med det här. Så att det mentalt kan hjälpa dig i den här processen att våga öppna upp det för dig själv. Men kom ihåg då att sätta upp positiva saker i det här hjulet som du ska snurra på. Ingen negativitet, utan bara sånt som stärker dig. Och det kan vara ovant i början, för man är inte så himla van att klappa sig själv på axeln och tala om hur duktig man är. Det är tabu. Försök att ta bort mycket av det som är tabu här i livet, för det är andra människors sätt att på något sätt trycka ner oss för att de själva mår dåligt. Den berömda Jante är ju en skitstövel som vi behöver verkligen plocka bort ifrån oss själva. Alla människor behöver plocka bort Jante, för det är en stor, stor stoppkloss för oss. Vi behöver inte Jante. Vi behöver vara lekfulla som katten och lojal som hunden mot oss själva. Och sen känns det som att då löser sig resten av sig själv. När vi kliver ur de här rollerna man sätter på sig när man är med olika människor, kan man plocka bort det och vara mer autentisk, ärlig till sig själv, så behöver man heller inga masker utåt. För man känner när man kan prata om vissa saker. Man känner att här ska jag vara tyst, här ska jag prata, här kan jag prata. Den här människan behöver hjälp fast inte säger någonting, så man kan komma in på det ämnet. Man litar på förmågan att urskilja vad som behövs och vad som inte behövs, både för sig själv och för andra. Balans. Om vi tittar här så är det två pyramider som står med spetsarna mot varandra. Så din översta pyramid som är upp- och nervänd just nu är mycket större än den pyramiden som lever i verkligheten. Det där kortet handlar om att man behöver erkänna för sig själv. Man behöver bekräfta sig själv. Det handlar om harmoni, om healing. Och att man förnyar sig själv. Så förnya ditt sätt att tänka och se på dig själv. Glöm det här med att saker och ting ska vara på ett visst sätt. Gå din egen väg. Lyssna på ditt sunda förnuft. Lyssna på din klokhet. Lyssna på din logik. Vad är sant för dig? Vad är inte sant för dig? Strunta i vad alla andra säger. Och ditt hjärta är lika viktigt. För här har du rött och lite rosa och gult. Så det handlar om baschakrat där du är grundad, stadig. Att du fungerar i samhället på dina villkor. Gult för självkänsla. Att du tror på dig själv. Och rosa är för mig den universella kärleken. Att du tar emot den och vågar infriva det här i hjärtchakrat, i det gröna, så att du kan leva fullt ut med alla dina sidor, även de negativa. Vi kan inte blunda för dem heller. Vi behöver se alla våra sidor, så vi stärker det positiva, som gör att utrymmet för de här negativa sidorna, det får inte plats, så att det försvinner. Och just det här med balansen, att ha både den manliga och kvinnliga sidan, och att du tittar med alla dina ögon, även det tredje ögat, för de delar ett öga där. Så det här är du, och du behöver lära dig att se med alla tre ögon. Helst det här tredje ögat som huvudöga. Att det är det som vägleder dig, att det är det som guidar dig framåt i livet. Hold your center. Håll dig centrerad. Det handlar om att
man har sina känslor lite överallt, att man ibland känner sig stressad. Det handlar också om att du är en person som hjälper andra men inte dig själv. Du har fokus utåt till andra men inte så mycket till dig själv. Det handlar om att man jämför sig med andra, precis som med det här att det måste vara på ett visst sätt med lag och ordning, och att man kan inte gå utanför ramarna för då är man ute och cyklar. Men hitta balansen, håll dig centrerad och låt dig skina så som den du är. Din fysiska kropp är ett fordon för ditt sanna jag. Låt inte fordonet bestämma destinationen, utan låt ditt högre sanna jag ta över ratten och ta dig dit du vill, ifrån hjärtat, inte ifrån hjärnan. Och kan du göra det här, att centrera dig själv och se dig själv för den du är, så accepterar du dig själv, hela dig. Både ljusvarelsen och fordonet och den du är som människa. Att man har alla olika sidor. Att man behöver olika sidor. Det ena utesluter inte andra. Jag behöver inte stoppa en sida för att den andra ska fungera, utan man kan få det att fungera tillsammans. Och gör man det så blir det lättare, för man behöver inte hålla på och tänka och fundera och diskutera med sig själv, kompromissa med sig själv, utan det gör att livet blir enklare och man får in ett flöde i livet som gör att det flyter på. Visst, hinder kommer man alltid att hitta och behöva ta sig över, men det blir lättare att ta sig över de här hindren om man kan samarbeta med sig själv. Nu tittar vi på sista kortet, och där kommer det här med masker. Att man sätter på sig olika masker för att passa in i olika situationer. Att man inte vågar vara autentiskt. Och frågan är, för vems skull lägger du på dig alla de här maskerna? Är det för din omgivning eller är det för din egen skull? Ibland kanske det är för din egen skull, för att du ska överleva en viss situation. Andra gånger kan det vara för andras skull, för att du inte vågar visa ditt sanna jag. Och det är ju rädslor som är inblandade i det. Frågan är, vad för rädslor? Är de realistiska? Är de skapade? Men att man går in i ett rollspel tillsammans med andra människor. Men du kanske går in med ett rollspel med dig själv också. För att du inte vågar erkänna vem du är. Och jag vill trycka verkligen på att du är så mycket mer än vem du tror dig vara. Många av er vet det men vågar inte erkänna det. Det är inte farligt att säga jag är bra. Jag är jätteduktig på det här. Vad det nu än det är du tvekar inför. Säg det nu. Jag kan det här, jag är bra på det här. Säg det nu, stanna videon, säg det nu till dig själv. För du behöver mata dig med det här positiva om dig själv, till dig själv. Så att du kan släppa de här maskerna och våga vara dig själv, vara naturlig i alla situationer. Det är med inte sagt att man ska gå på som en bulldozer när man möter människor. För det handlar ju om den här finkänsligheten, att även om man inte lägger på sig masker så kan man hålla tillbaka, eller så kan man liksom gå all in. Det betyder inte att man lägger på sig masker, det betyder bara att man känner in vad som är lämpligt och inte lämpligt när jag träffar vissa personer. Men att lägga på sig en mask är någonting helt annat, för då stoppar du upp ett energiflöde som den här andra personen kanske behöver. Även om det är en person där du håller tillbaka, behöver din energi. Men lägger du på dig en mask, då stoppar du det här energiflödet som kan vara till gagn och hjälp för den andra människan. Även om ni bara står och pratar om väder och vind, har du ingen mask så får den din energi. Och du kan hjälpa utan att egentligen göra någonting, bara vara autentisk, bara vara du, även om ni står och pratar om väder och vind. Men sätter du på dig en mask så stoppar du det här energiflödet. Så du kan hela och hjälpa andra människor genom att bara vara dig själv till 100%. Även om du inte visar det utåt, utan du anpassar dig
till situationer. Men sätt inte på dig en mask, utan bara anpassa dig till situationen. Så kan du hjälpa andra på så många olika sätt. Men då gäller det också att du tar av dig ögonbindeln och verkligen ser dig själv för den du är. Jag hoppas att det här var till hjälp för dig som tittade på Höglila. För det var vad jag hade till dig. Och jag tackar dig för att du tittade. Hej då!